Tjena och välkommen till Kurbes YouTube-kanal. Som sagt, då var det dags för en öl. Jag har något från Amundsen. Det är deras Hopbliminal Message. Har man solrätt i på bilden. Men det är New England IPA. Och det är från Amundsen. Norges mest växande bryggeri. Och så ser ni fronten där. Dödskalle med sina ögon. Det är för att han har tagit så mycket humle så han har blivit helt Hopbliminal Messages. Det här är lite så här Illuminati-varning. Jävligt snygg burk. Kostar 28 kronor plus pant. Har ni inte provat Amundsen så gör det. De gör bra grejer. Så där. Kommer in på 5,3%, så den är inte jättestark. Jag skulle nästan vilja säga att det här inte är en... Jo, det är New England, fast det är en session. Det är en session New England. Och session betyder att det är en svagare variant utav New England. Oftast i procent, men även i smak. Den blir ju det i smak. Fast de brukar hålla humlen väldigt högt, men kroppen blir väldigt tunn, så den blir oftast lite vattnig. Och bäskan kanske inte alltid är den starka, kraftigaste. Och mouthfeelen är ju inte heller då, så ja, den blir då också vattnig. Men i alla fall, en session är till för att man ska kunna ta under dagen. Och man ska inte behöva bli så jävla berusad och kunna köra på som vanligt. Då dricker man en session. Det är som en stor stark, fast i nejpa-format. Vi kör! Och humlesorterna som finns i den här, om jag ska komma ihåg dem, det är Magnum. Och Magnum, det är Tysklands mest, jag tror att det är den humlen som de odlar mest i Tyskland. Sen har vi de tre amerikanska humlerna, Mosaic, Simcoe och Citra. Alla tre från USA, ursprungsland. Och de har väldigt liknande egenskaper, det har de allihopa. Då så, häller upp. Kanske ska hälla upp så här så man ser fronten. Det kan vara kul. Så, häller vi upp. Som ni ser så är ju vätskan ganska... Alltså den är ju ofiltrerad. Men det är inte den mest hazy. Och det som Amundsen oftast brukar lägga i, det är faktiskt laktos. Ja, de har lagt i laktos i den här också. Och när Amundsen, när de startade 2013, jag tror att de släppte den här 2015-16 ungefär. Jag är inte säker, jag kommer inte ihåg, men kanske 2017 kanske. Så var den här värsta hype-grejen alltså. Amundsen är ju, den var hype förut, i alla fall de här grejerna. Så när de kom ut, de slog marknaden med storm. Så att så här ser den ut. Väldigt ljus, fin gul färg. Ser ut som en session napa. Den är inte helt hazy, men den är hazy, men den är inte helt oklar. En fin gul dryck, en bra bryggd. Ett finger på skumkronan. Ja. Ser ganska schysst ut det där. Ska vi ta och få ut lite aromer. Men alltså dofterna är ju otroligt bra. Oj, oj, oj. Dofterna är jättemycket aromer utav... Jag får in mango, jag får in väldigt mycket ananas. Möjligtvis en viss passionsfrukt. Det är väldigt fina dofter på den här. Det här är... Har ni inte provat Hopbliminal Message så måste ni göra det. Det är någonting man måste bara prova. Ja, alltså det här är candy. Det här är karameller. Gula karameller. Även gröna karameller. Lite äpple. Lite päron.
Alltså den doftar ju ljuvligt. Den doftar ljuvligt, den ser ljuvlig ut. Jag hade för mig att färgen faktiskt skulle vara lite mörkare. För sist jag hällde upp en sån här så var den väldigt mörk. Jag tror kanske den var oxiderad. Jag är osäker nu alltså. Men kanske för att jag håller upp den i ljuset så här. Men fan alltså, den är ju jävligt fin och gul. Vi kör. Jättelättsam, lätt kropp, tunn, vattnig, ja, men oj, jätteskön bäska. Kan tänka mig att det kommer från Columbushumlen. Columbushumlen är känd för att ta fram bitterhet, en bra bittergiva. Vi har citra, mosaik och Simcoe som tar fram fruktigheten. Vi har mango, vi har ananas, vi har passionsfrukt och samt en skvätt grapefruktjuice i den här. Mm. Jag tycker den här är riktigt god. Godare än vad jag minns den. Undrar vad det beror på. Kanske på humöret. Ja. Men vi har ju som sagt en väldigt humlejuicig humlesaft. Med låg tunn kropp. Dock har en bra bäska. Så för att vara New England, fast jag skulle vilja sätta den här på en session-kategori, inte New England-kategori. Det här ska man inte jämföra med New England-kategorin rakt av, för att då får den här dåligt betyg. För då måste vi jämföra med vadå, Apex Zenit och Apex Singlehoppen, alltså 6-5-erna. 6-5-er på IPA är alltid fylligare, de är alltid krämigare, de är alltid mer fruktighet och mer sötma och mer skönare bäska. Så vi kan inte jämföra den här med det. Så egentligen borde de skriva Session New England på den här, för att det här är ändå 5,3%, så det är för mig en Session. Allt som är under ungefär 6% är för mig en Session, så är det. New England börjar på 6%, så är den här på 5,5% är den definitivt en Session. Så någonstans mellan 5,5% är för mig en Session, ner till 4,5% är det även en Session. Även ner till 3,5, men då kommer vi ner till folkölen. Men det är fortfarande en Session. Allt under 6 i princip är Session. Nästan. Så att bear in mind. Det är så jag sätter mina betyg. Så att jag kommer inte jämföra den här med storfavoriterna. Det går inte. För det är inte en sån det är en Session. Jag kommer jämföra den däremot med kanske Iconic. Stigbergs Iconic och Stigbergs Session och Brewskis Session. Jag kommer jämföra den med, ja, men med Session öl helt enkelt på 4,5% till 5,5%. Men folkölen från Stigbergs, de var så jävla grymma. Tänk dig en 3,5, en folköl som kan mäta sig med 4,5 och 5,5. Det är bara amazing. Därför har jag tagit in Iconic, bara för att den är så fucking grym Session. Men som för en 5,3% så smakar den här väldigt bra. Den är väldigt enkel att dricka, hög drinkability, skön bäska. Bäskan är kvar där fortfarande efter att man har pratat och bra fruktighet. Och inte så stor kropp, men det ska det vara i den här stilen. Och såklart, laktosen är ju lite fusk. För mig, laktosen är lite fusk, bara lite grann. Lägger man in massor med laktos så kan det bli nästan lite för sött och mouthfeelen blir ju bättre. Men lägger man in för mycket blir den ingen bra och det tycker jag är rent av rent fusk. Då kan man lägga in mer havre för det är en dyrare råvara än lägga i lite laktos. Men jag tycker att den här är fräsch, den är god. Och vi ska sätta ett betyg utifrån sin egen kategori. Jag har satt ett betyg förut på den här. Men jag kommer nog ändra den betyget just nu. För att jag känner att den här den har ändrats lite i min... Jag vet inte, jag uppskattar den mer just nu i alla fall. Det gör jag. Kanske för att det är en trevlig morgon och ljus dag. Vi får se. Absolut, den här skulle jag kunna dricka varje dag, när som helst.
vilken dag som helst. Den är fruktig, har en viss liten sötma. Den är så enkel att dricka, den är så jävla hög drinkability. Skön bäska också dessutom. God vatten om man säger så. Men på 5,3%, de kunde ökat mera där. Men jag kommer ändå sätta ett betyg utifrån hur den smakar. Och prismässigt 28 spänn, det är helt okej, okay, det är nice. Vi sätter mitt betyg. Kommer bli en 8 av 10 i betyg. Och det är ett bra betyg. Jag har gått upp då alltså från 3,75. Jag menar 7,5 blir det då. Eller, nu bara krånglar jag till dig. Mitt betyg just nu är 8 utav 10. Och det är alltså 4 utav 5 på Untappd. Jag har lagt upp den här förut på Untappd. Då har den fått mellan 3,5 till 3,75. Så jag har höjt den bara lite grann. Och jag tycker den förtjänar det. Den är en jävligt bra öl. Det har gått många år så att jag har druckit många bra öl. Jävligt bra öl på sista tiden. Speciellt på sista tiden. Och... men kvaliteten är fortfarande där, och för de som inte har testat Hopbliminal Message, gör det. Ni kommer inte bli besvikna, det är en jävligt bra bryggd öl som är lättsam att dricka och man blir inte full på den. Så, men förvänta er inte någon Apex här eller någon Stigbergets Amazing Haze, för att det är en helt annan... kategori faktiskt. Det här är en session NAPA. Ja, det var allt för mig. Ta hand om er där hemma så ses vi. Hej då!